hejsan! Vi hade en utmaning där vi skulle göra en sida i gröna toner och vi skulle använda en gelliplate för att göra bakgrunden. Och det gjorde jag. Lite olika gröna nyanser. Jag tycker om den här lite slitna känslan när man tittar på någonting. Den är också fin den sidan, men jag tror jag använder den. Och så fortsätter jag med gröna distresser. För jag har nämligen plockat fram lite utav Tim Holtz Wildflower. Lite cheesecloth och sen en fjäril. Jag ska göra en sida. Jag har ju den här till sådana små utmaningar. Så att jag tänkte den kunde få vara här på baksidan av min rostiga dam. Så ska jag bara liksom klippa till den. Jag låter er lyssna på lite musik medan jag gör min sida. Så här blev min tolkning av utmaningen i monokromatiskt grönt. Och sen glömde jag säga att det vi skulle ha med var också att jag längtar efter. Och sen så skulle vi fylla i någonting. Och då skrev jag vår. Och jag, till de orden där, så har jag använt denna. Och de är lite mindre som ni ser. Denna brukar jag ju använda. Och det var den jag stansade ut vår med. Jag tror det blir trevligt att blanda de här. Jag tycker den ser lite bar ut. Så jag hittade denna i mina gömmor. Det är inte så ofta jag använder stickers, men ska vi se vad som händer om vi sätter lite här. Klar. Tack för att ni tittade och välkomna tillbaka. Hej då!